Elisabeth Masi Fritz, du är advokat, du företräder brottsoffren och du är specialiserad på just hedersbrott. Välkommen. Tack. Det har gått mer än 20 år sedan kurdmorden i Eskilstuna. Då kände man inte till det här begreppet ens. Hur kunnig är polisen idag? Min bedömning är att det är inte helt lätt för polisen att se normerna, se det komplexa i de hedersrelaterade brotten. Vad är det de missar då? Alltså de missar... Alltså, innan vi går in på det så vill jag säga så här. Har man inte kunskaper... Har man bara en ytlig kunskap men inte en detaljerad kunskapsnivå, då är det svårt att missa väldigt mycket. Man ser inte då problematiken, man kan inte förstå motiven, man kan inte hitta alla de gärningsmän, det vill säga kollektivet som är inblandade. Familjen, släkten. Och man kan inte heller lagföra de personer som faktiskt begår brotten. Och det allra viktigaste är att man kan inte ens skydda offret. Så att det är en kedja av olika konsekvenser om man inte har de rätta kunskaperna. Den senaste tiden har man ju talat om så kallade balkongflickor. Vad är det för något, Leif? Ja, det är alltså tjejer som trillar från balkongen då. Där finns det en statistiskt märklig överrepresentation av kvinnor och flickor med den här bakgrunden som vi har sett i programmet då. Alltså den tanke som lurar ganska snart runt hörnan är att de har antingen blivit utslängda från balkongen eller försatts i en sån situation så att de har försökt ta liv av sig genom att hoppa. Påtvingade självmord? Ja, en del självmord sker faktiskt inte efter frivilligt val utan för att man har hamnat i en omöjlig situation. Och de där är väldigt knepiga att styrka. Va? Mm. Och alla skakar på huvudet. Men just det där som du nämner om att detta är en kollektiv företeelse. Om vi tar det där dubbelmordet i Eskilstuna 86 va, så är det ju alldeles klart. Och på den punkten råder ingen tvekan att det är cirka 20 personer i de här båda berörda familjerna som är inblandade i det här. Va. Direkt i dubbelmordet alltså. Kanske inte som gärningsmän men på olika nivåer i bakgrunden. Och alla de har det gemensamt att de pekar finger åt varandra. Va? Så att det hela rinner ut i sanden. Och idag är det ju 25 år sedan så det kommer ju aldrig gå till lagföring även om det inte är preskriberat. Mm. Och familjerna anger inte varandra. Det är ju så. Det kan vara en hel familj som har befunnit sig i hemmet när den här flickan då hoppar ut eller blir knuffad från balkongen. Och så kommer polisen, knack, knack, knack på dörren. Vad har hänt här? Vi vet inte, men ni var hemma. Och då gäller det att hitta problemet. Ta reda på hur har den här kvinnan levt, i vilka normer, har hon begränsats i sin vardag. Och ta in hela bunten, anhåll dem. Begär dem häktade och förhör dem. Det finns ändå brottsmisstankar när alla finns på plats. Vad säger du? Men där är vi mesiga. Där är vi mesiga. Och det är här jag menar... Det låter som jag, fast du får inte glömma bort att du är försvarsadvokat. Nej, jag är faktiskt målsägande. Ja, okej. Jag företräder alltid. Ja, det kan tydligen också grunda en viss bitterhet. Och om vi fortsätter, för du tycker till och med att hedersbrott ska behandlas som hatbrott, det vill säga ge strängare straff. Inte som hatbrott, vi måste särskilja dem. Det jag saknar i den svenska lagstiftningen, och det har att göra med att vi måste ge våra domstolar rätt verktyg. De kan inte idag lagföra personer på ett tillfredsställande sätt. Jag vill ha in tvångsäktenskap och barnäktenskap. Och vi som jobbar med det här skrikit efter det. Nu kommer en utredning. Men jag vill också att vi för in i den svenska brottsbalken att hedersbrott verkligen existerar. Och begår man ett hedersbrott med hedersmotiv, då leder det till strängt straff och i de fall där vi kan en utvisning. Och det är även om det är ett olaga hot eller misshandel. Det finns ju de ändå som hävdar att det är rasistiskt att tala om hedersbrott och man pekar ut vissa kulturer och det är bättre att säga mäns våld mot kvinnor. Ja, visst är det man kan ju säga att det är mäns våld mot kvinnor. Det är inte rasistiskt att prata om hedersbrott. Hedersbrott existerar ute i världen, det existerar i Sverige och vi måste kunna lagföra personer för de brott de faktiskt begår. Så det här med rasistiskt, det tycker jag man ska hålla borta. Utan här handlar det ju om tusenåriga gamla traditioner, normer. Jo,
visst. Men ja, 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 det har inga problem med det. Va? Men jag pratade tidigare om den ambivalensen hos den svenska lagstiftaren. I botten är man ju väl medveten om att detta handlar om en religiös, en kulturell, en etnisk konflikt. Va? Man är obenägen att ta i det. Men alldeles självklart så måste svensk lag gälla i Sverige oavsett varifrån man kommer. Och det är nog fullkomligt häpnadsväckande. Om vi tar den här pappan som skjuter dottern hemma då i Irak var det väl? I Kurdistan. Ja, just det. Och han blir då friad så småningom för att hon har ändå förlorat oskulden. Va? Man kan ju tänka sig om någon kom upp i en svensk domstol med den argumentationen. Va? Oavsett hans bakgrund och säga att jag sköt henne för hon var inte oskuld längre. Mm. Han skulle pang dömas till förmord till livstidsfängelse sannolikt. Va? Mm. Och det är där det blir så befängt. Va? Och sånt kan inte vi acceptera. Det är inte svårare än så. Men man får inte heller vara feg. För det handlar ju om hur ska vi lagföra personer som begår de här allvarliga brotten? Hur ska vi skydda våra offer? Hur ska vi kunna arbeta förebyggande? En lagstiftning är ju inte bara att lagföra och skydda offer. Det handlar ju om att förändra attityden, värderingarna på lång sikt. Mm. Tack så mycket. Det är viktigt. Tack så mycket, Elisabeth Massey-Fritz, för att du kom hit.